23-38. Vizca de Rivera, Sarvi Odar, Fenbury me o. Ui, plut. De min moge. I elika me. Otta multiplicer me ruten ur x. Kan vi omvandla den till y elika me. Otta multiplicer me x upphöjt till en halv. Då så, tar vi y prim. Elika med 8 multiplicerar med en halv. Multiplicerar med x upphöjt till en halv. Så det här med en. Med en. Så får vi y prim. Elika med 4. Multiplicerar med x upphöjt till negativ en halv. Förenklar vi ett ytterligare så har vi 4 dividerat med x upphöjt till en halv eller 4 dividerat med roten ur x. Titta på b. Där. I är lika med x upphöjt till 0,4. Det var så liten. X upphöjt till 0,4. Ni kan omvandla den till bråktal om ni vill. 2/5. Det är det va? 4/10 är exakt samma som 2/5. Ja. Ni kan omvandla det faktiskt. Eller om ni vill inte så det behöver inte. Ska vi göra så att vi kan göra på två olika sätt då? Y är lika med 2/5. Nej. Okej. X är lika med. Nej, y är lika med. X upphöjt till 2/5 ska det vara. Okej, så y prim på den här nu är lika med negativ 0,4, nej, positiv 0,4 multiplicerar med x upphöjt till subtraherar med 1. Så har vi y prim är lika med 0,4 multiplicerar med x upphöjt till negativ 0,6. Så blir det va? Precis. Så har vi y prim är lika med 0,4 dividerat med x upphöjt till 0,6. Kan ni göra. Vill ni göra det på bråktal så har vi y prim är lika med 2/5. Multiplicerar med x upphöjt till 2/5. Så tar vi med 1. Förlänger vi den med 5. Med 5. Så har vi y prim igen då. 2/5 multiplicerar med x upphöjt till negativ 3/5. Så att vi har i prim skulle se ut så här. 2 dividerat med 5x upphöjt till 3/5. De ser annorlunda olika ut men det är exakt lika. Jag ändå har skrivit på det här sättet. Nej, jag har suddigummi därför jag ska se det här. På det här sättet. Så. Men, vill ni vara på det här sättet? Det är inget fel med det. Okej, ska vi titta på Dino då? Jag ser den här gången. Se. Vad säger se till oss? Y är lika med. X upphöjt till 1,5. Addera med x upphöjt till negativ 1,5. Så har vi y prim är lika med 1,5. Multiplicerar med x upphöjt till 1,5 subtraherar med 1. Addera med negativ 1,5. Multiplicerar med x upphöjt till negativ 1,5 subtraherar med 1. Det är lite trångt där men jag hoppas att ni förstår. Y prim är lika med 1,5 x upphöjt till 0,5. På den andra så förhärar vi med 1,5 x upphöjt till negativ 2,5. Så då har vi, som sagt, lärarna tycker inte om att ni skriver på i positiv roten ur x där nu då. I negativ menade jag, negativ exponent, så det måste vara minus 1,5 dividerar med x upphöjt till 2,5. Så
ska vara titta vad facit säger till oss. Så att jag gör inte för mycket där. Mm, det gör det då. På det här sättet då. Ska vi titta på det. Säger det till oss. I är lika med 3 fjärdedelar x upphöjt till 4 tredjedelar. 4 tredjedelar. Så i prim måste vara 3 fjärdedelar multiplicera 4 tredjedelar x upphöjt till 4 tredjedelar. Så det är med. Kan jag skriva 3 med 3 då? Eller okej då. Minus 1 säger jag. Så det är med 1. Och förlänger vi den med 3. Med 3. Så får vi. Den här blir 1. Den här blir 1. Så har vi bara x upphöjt till. En tredjedel. I prim. Vill ni skriva den så har vi. Tredje ruten ur x. Men jag tror inte det att er bok har skrivit på det sättet. Ja, x upphöjt till en tredjedel bara.